Jag heter Desiree och jag jobbar som djurskötare. På gymnasiet gick jag en treårig utbildning med ett utökat naturbruksprogram, inriktning lantbruk. I tredje ring så fick man välja inriktning lite mer och då valde jag gris. Jag valde detta yrket för att jag har alltid hållit på med djur och är uppvuxen med djur. Vi har kor hemma, men jag valde att testa grisar istället och så fastnade jag för det. Jag valde att jobba med grisar för att det är alltid full fart och det händer mycket grejer. Och jag tycker det är jätteroligt. Det första jag gör på morgonen är att gå in i grisningsstallet. Och där skrapar jag och strör under suggorna och kollar så att de mår bra och så att grisarna mår bra. Sen åker jag till andra stallet där vi har familjeboxarna. Och där är det grupper om 21 suggor och vi har tillväxtavdelning också. Kollar så att alla mår bra och kollar foder, foderjusterar och strör om det behövs. På den här gården är vi två djurskötare. Jag har huvudsakligen hand om de dagliga rutinerna. Och min kollega, hon har mer gödsling och lite allt i allo. Vi samarbetar när vi vaccinerar, sorterar grisar, flyttar suggor. Ja, och när som helst vi behöver hjälpa varandra. Denna gården är en kravekologisk gård, vilket innebär att grisarna måste kunna gå ut på uteplatta året runt. Och 4 månader om året minst måste de kunna gå ut på bete också. Det tycker jag är bra för att man ser verkligen hur de trivs ute och att de vill vara ute. Ja, nej, men man måste ha bra tålamod. Man kan inte brusa upp för ingenting. Liksom, alla har sina egna viljor. Så allting går inte alltid som man tänkt och det går liksom inte att följa några scheman direkt utan man får ta det lite som det kommer. Jag tror det är viktigt att man är ansvarsfull och tålamodig och har ett djuröga helt enkelt. Det bästa med mitt jobb är att det är mycket utomhusarbete och det är ganska fritt och jag får lägga upp min dag själv och så, bestämma ganska mycket själv. Det bästa minnet här från gården är, det var bara nu för någon vecka sedan när det var en sugga som grisade utomhus innan vi hann få in henne i grisningsstället. Så hon hade huggit av gräs och gjort en stor bädd där hon grisade och grisarna verkar trivas väldigt bra. Det är mycket teknisk utveckling och stallen blir väldigt moderniserade. Det är bra för att det kommer ju förhoppningsvis göra vardagen ganska mycket smidigare så småningom.